God morgon och välkomna till kanalen. Idag tänkte jag vi skulle ha en liten syhörna. Jag har varit och handlat 2 stycken olika sorters tråd och jag fick rådet att om jag skulle sy så var detta den starkaste tråden de hade. Lämplig för symaskin. Jag har varit och letat upp en sån här liten pressarfot som jag hoppas jag ska kunna applicera här. Hoppas den hör till den här maskinen, annars är jag lite illa ute. Tycker det ser inte ut som det skulle kunna passa. Ja, det kanske blir ett problem. Det får vi nu titta lite närmare på. Ja, jag har i alla fall också köpt tjäderlist. Tänkte vi skulle ta och packa upp den här. Jag har liksom inte haft tid att titta på det här. Så ska vi se. Jag handlar ju 2 stycken paketer tråd eller nål. Lite kraftigare då, 120 och 130 nålar. Just för att det ska tåla det kanske lite tuffare. Och sen så är det ju den här tjäderlisten då. Den påminner ju väldigt mycket om den som sitter där. Men vad tusan, den är ju lite mörkare ju. Aj. Det var ju inte riktigt... det var ju lite näsligt. Om vi nu plockar fram här och jämför. Så ser vi ju här att den är betydligt mörkare. Ja, det kan inte hjälpa för jag har faktiskt inget alternativ. Det ska ju då sys ihop och ligga här, fast här istället då så. Så det kommer att bli lite pilligt, men det ska bli spännande. Jag börjar inte börja med det svåraste först, utan tanken var att jag skulle börja med att laga de brynorna som faktiskt bara var lite sönder. Och vi kan ju titta här. Har vi en. Kan vi se. Var det var som den var lite. Här är ju då. Den har släppt lite här precis. Så den ska egentligen bara fästas ihop så. I den sömmen. Annars är den här ju jättefin. Den ska också fästas ihop här. Där den har släppt lite. Så det är bara att vända den ut och in, tänker jag. Men jag får ju börja med att spola upp lite tråd på spolen. Och jag tror att den gråa tråden blir bäst i det här faktiskt. Den är inte riktigt grå, men den är inte vit heller. Så jag tror det blir precis lagom. Så nu ska jag rigga. Det var ju ett tag sedan man gjorde det här, så vi får väl se. Jag pausar dig lite grann och sen så börjar jag greja med detta. Ibland är saker betydligt lättare än vad man tänker sig. Jag såg den att plocka av den här pressarfoten, var ute och hämtade en skruvmejsel, skruvade här och så tänkte jag, vad fasen, det är ju den pressarfoten jag ska ha. Men det måste fattas någonting. Så jag körde in till Bernts Lund och Bernt Junior, han tog den och så knäppte han loss den. Och sen visade det sig då att det var bara precis så, man bara trycker fast den och så har den en liten fjäderbelastad läpp där som snäpper i. Så var det löst. Men han gav mig även lite andra tips. Dels så köpte jag sån här klämmor som ska kunna hålla tyget när jag syr. Får vi se hur det funkar. Men han rekommenderade även att jag skulle ha en specialnål. Schmetz. Men med lite större hål för lite grövre tråd.
Och så sa han, jag berättade att jag hade köpt 120-130 nålar. Ja, sa han, det är inte alltid bättre. Jag kör oftast inte mer än 90, alltså den till vänster. För att det är mycket lättare för maskinen att trycka igenom den än när det är, som i ditt fall, en plastkäderlist och så. Ja, så nu ska jag prova det. Jag har spolat upp tråd. Och tänkte att jag skulle filma det, men så kryddade det lite så. Så det blev inte. Så den är full nu, spolen. Och sen är det då frågan det här med spänningen. Han sa att det kunde vara lite... Jag fick titta noga på sömmen. Så nu ska jag provsy lite. Jag har ju lite bitar här som inte är till någonting. Eller som är lite sönder. Och de ska jag provsy på. Så nu ska jag gå här lite här och sen så ska ni få vara med. Då undrar ni kanske varför jag håller på att krångla med pressarfot. Jo, det är ju så här att här ligger ju tjäderlisten. Alltså det vill säga den här delen som ser ut så. Den ligger ju här bakom tyget och är en stor bulle. Och därför måste jag använda en sån här halv pressarfot. Och nu ska jag prova att sy här och ska laga den här sömmen som har gått sönder, så sy fram en bit. Ska vi se om jag kan få till det. Då provar vi. Det här var faktiskt inte riktigt så lätt som jag hade hoppats på, utan det här skulle ju jävlas lite. Det var inte alls så lätt att sy rakt och fint som jag trodde. Speciellt inte när jag körde med den på den bruna sidan där man knappt såg. Nu har jag justerat lite grann så att jag är på den grå sidan. Och det gäller ju att jag är ända in till kanten här. Och ni ser, jag strömmade ju ut här. Så nu ska jag prova igen. Har lite svårt för att få dig att hänga med på så du ser bra. Men jag vet inte om jag kan stötta kameran lite så här kanske. Så vi kan få den att suga fast det här bordet. Så, nu ska vi se. Nu ska jag hålla det. Jag får nog flytta symaskinen så att jag är med mitt på bordet. Så tror jag inte jag ska tveka här. Det är mycket. Så ja, det gick ju bättre. Faktiskt. Så. Nu kan vi se lite hur sömmen blev. Känns ju bra. Jag tror att jag sätter en liten droppe sekundlim där jag har startat. Det kändes nog ändå rätt så bra. Ska vi prova den andra sidan också? Där det hade släppt här i. Det gäller ju att få med sig alla de här lagerna. Jag ska se om jag kan visa dig. Du ser att det är ju. Den bruna är sydd med den här ryggen. Och sen så är det då tjäderlisten. Och sen är det då den här vinylen. Så det är rätt mycket tyg som ska med. Och så har jag en kamera som inte heller vill riktigt. Jag ska jäklas med mig. Så. Ska vi prova igen.
Ska vi ha allt med oss. Ska vi se var sömmen är. Där är den i sönder. Och där ska jag in någonting. Så. Gick undertråden av nu. Nu gjorde den precis där. Nu tog den slut rent utav. Nej då. Det är lite i tjockaste laget faktiskt. Men får vi försöka jäklas med det här. Så. Ja, det blev väl ändå rätt okej. Jag vet inte om jag har alldeles för täta stygn. Kanske borde ha lite större stynglängd. Men vi vänder väl ut och in på den så vi ser resultatet. För det är ju ändå det som är det viktigaste. Inte hur sömmen ser ut som ingen ser. Så då. Titta här. Så fint blev det nu på. Det var ju här det var ett hål innan. Och sytt ihop det är bra tycker jag. Och vi ska titta här borta. Här var också hål. Det är möjligt att tjäderlisten... Nej, det är nog... Ja, det kunde kanske varit ännu lite närmare. Men jag tror man får vara nöjd med det. Det är inget hål och det sitter ihop och det är en stark tråd. Ja, känner man rätt nöjd. Då har vi nästa dyna. Då är det en sittdyna det här. Som också är sönder precis i den punkten där tygen möts. Det ser ut så här på utsidan. Och på insidan så blir det då väldigt många olika tyg som ska träffas precis här där jag ska laga nu. Nu gäller det ju att ha med sig allt tyget på rätt håll här. Så, och skarven är där. Vi börjar lite längre bak. När man väl har kört igång så känns det lite som att då får man faktiskt gasa på och hålla ihop det här. Och så får jag hjälpa till lite med matningen och det är alltid ett litet riskmoment man drar i. Men nu kör vi. Oj. Det var kanske lite i längsta laget tror jag. Faktiskt. Det är rätt så långa stygn men den påminner ju om originalet. Det är inte så jävla snyggt på undersidan. Spelar det någon roll? Nej, det får vara bra nog. Håller ihop det. Det är ju det som är tanken. Titta lite hur det ser ut här. Ja, det ser bra ut. Eller? Ja, inte riktigt. Kunde nog varit en hårdare. Tror jag får läsa lite om det här med spänningen. Vilket håll man ska vrida den här ratten. Jag tror den ska vara där istället. Dra lite mer i sömmen. Kör en gång till. Jag bävar ju lite för den här
det här ryggstödet som är helt isärplockat. Det kommer att bli en utmaning. Det heter duga. Nu blir det bättre. Nu håller det ihop där. Det är lite av den gamla sömmen. Ja, jag känner mig nöjd så här långt, så det blir bra. Då så kommer det ju till det här sista steget, och det är alltså att sy ihop det här ryggstycket med frontstycket. Och jag tänkte faktiskt att jag skulle börja med att pilla bort den gamla tråden. För jag tror inte man vill ha den trasslandes och sticka igenom och kanske synas lite om jag missar. Så nu ska jag pilla bort den hela vägen runt. Och sen så när det är gjort så ska jag titta på motsvarande på den andra delen. Den här. Här är också tråd som sitter. Som jag ska pilla väck. Får nog ta och hämta en liten dammsugare här och få bort lite sånt här äckelpäckel. Men jag börjar med den här. Men det kan ju bli lite långsamt för er att glo på. Så jag sätter er på paus. Och sen så grejer jag med det här. Ja, jag vet inte hur man gör sånt här. Men det är ju så att vad som ska hända här är ju att det här tyget som jag har, den här ryggstycket, ska ju då sys ut och in så att det här bruna tyget sen ska läggas mot här och så ska det sys i sömmen. Och jag kände väl lite grann att försöka hålla ihop de här tre och sy det och få någon styrsel på detta, det känns som helt omöjligt. Så vad jag gör nu är att jag börjar med att ta, och jag vet inte om det här är rätt eller fel, och det är, får ni gärna kommentera. Men jag börjar ta den här tjäderlisten och sen så klämmer jag fast den så att den här, när jag viker den här, att den landar upp i väcket här. Och så tar jag en sån här klämma och håller ihop den. Och sen när jag har gjort det, som jag har gjort här på några ställen, så sätter jag bara en häftklammer med en sån här vanlig häftapparat. Så har jag positionerat tjäderlisten och vinylbakstycket på rätt plats, tänker jag. Jag sätter nog några till här. Så att den är fixerad. Och sen så börjar jag greja med tyget därefter. Så att jag inte har 3 lösa enheter som ska valsa runt när jag sen ska försöka få in det här med pressa foten och försöka sy detta. Så får vi se om det här kan lyckas. Det är ju inte alls säkert. Vi ska plocka bort de här sen. De här häftklamparna jag har sytt färdigt, så ska de pillas bort. Det är rätt så lite pillerijobb det här. Jag kan tycka ibland att det är rätt befriande att slipa en plåt till exempel. Inte så mycket om och men med det. Men det här är också skoj. Jag hade ju träslöjd mest när man fick välja i skolan. Skulle kanske valt syslöjd istället. Åtminstone lite mer töser där i den klassen. Men det är det som kallas okonventionella metoder. Ja.
Då så. Då har jag alltså ska förklara lite här ifall jag missat någonting undervägs. Jag har först hållit ihop den här tjäderlisten med vinylen, klämma, och så har jag häftat. Sen så har jag då klämmat med den här ihop med tyget, vinylen och tjäderlisten och häftat. Så nu har jag fixerat det här och försöker ju då såklart att få tjäderlist och sömmen att verkligen vara inne mot kanten. Och det ska jag nu försöka sy här i det här trassliga skitet. Jag vet inte om jag ska klippa bort lite av det, men det spelar kanske mindre roll. Det viker sig nog här. Så ska vi se om jag kan få ihop det. Ska jag börja här nere vid stolens bottendel. Där det är tjockt, extra tjockt och besvärligt här. Det här kommer inte att bli lätt. Det känner jag redan nu. Jag förstår inte vad det är som drar här som är så besvärligt. Är det undertråden som inte åker med upp här? Det är nog ett hamse här som... Vad fan blir det så? Vad är det som... Vad fan har det hängt i sig? Ja, lite våld så. Provar vi igen. En känslig punkt där det är som tjockast. Nu vill se om vi kan ta lite sats här och köra över den här. Så, det var väl så långt. Sytt blev det. Blev det bra? Ja, det vet man inte. Blev det bra här i starten? Jag vet inte riktigt. Det var ju ett väldigt syende där, men... Känns nog ändå så. Nu ska vi vända ut och in på den, ska vi se. Se om du kan vara med här och titta när jag vrider på den. Här har vi ett litet dilemma. Här har vi fått den för långt ut. Där ser det väl bra ut, tycker jag. Det ska väl vara här då som jag får sprätta upp lite och trycka in den sömmen och sy igen. För den har ju kommit för långt ut. Ja, det var ju rätligt. Ja, det kan inte hjälpas. På det igen. Då var tanken att jag skulle ta och pilla av alla de här häfterna. Och ta och lossa dem. Och så pilla bort dem. Och sen får jag laga den här sömmen som inte blev riktigt. Här blev det ju inte bra. Satan också. Jag trodde jag skulle lyckas med en gång. Ja. Jag har lite att stå här och pilla med detta. Så det blir väl bra till slut. Rätt mycket jobb med att öppna upp alla dessa häfter jag satte. Det ska nog gå ändå med lite tång och lite våld så. Ja, det här jobbet med att sy ryggstycket, det var ju precis lika jobbigt som jag befarade. Men nu har jag väl, tror jag, kommit igenom, om än med lite knäckta nålar och så här. Det blev ju inte riktigt bra här där det är sådär tjockt, så jag fick faktiskt sprätta upp det och så sydde jag en gång till. Men nu ska vi vika den ut och in och titta på den och se hur det blev. Det här styva skitet. Det var inte så när man sydde kuddar i skolan direkt.
Så då. Då blev det så här. Jag vet inte om du kan se här, men jag ska flytta dig så du ser lite bättre. Jag har ju då alltså sytt i den här tjäderlisten här i kombinerat den gamla ryggen med en ny front. Så jag tyckte nog det blev nog okej, får man väl säga, va? Även om den här gråa färgen inte riktigt stämde överens. Så det blev i alla fall en hel stol. Nu så ska jag faktiskt ta och dammsuga. Och sen klockan är avstängd. Klockan är 5:05. Så det börjar bli väl dags att kanske hålla lite lördagskväll. Laga lite god mat och så. Så ja, det var så här långt. Nu ska vi kränga dem på sätena, men det blir ett senare tillfälle. Ja, jag vill passa på att tacka Bernt Junior på Bernts i Lund sytillbehörsaffär. Han tipsade mig om de här nålarna. Det vill säga en 90 och en 100 nål med stort hål. Fungerade jättebra. Knäckte faktiskt bara en 90 nål. Och han tipsade mig om de här klämmorna. Jättebra att hålla ihop just när man ska sy en klädsel med 3 lager tyg. Så ett stort tack till Bernt Junior, och kan verkligen rekommendera deras sytråd också. Den här superstarka tråden jag köpte, den är helt magisk. Det är ju helt omöjligt att dra av den. Alltså det går inte. Så att kan jag rekommendera. Vet inte vad det här märket hette? Gütenmann. Och superstark tråd. Alltså verkligen helt fantastiskt. Så, med det sagt, peace out. Då har vi kommit till det här läget där klädseln ska faktiskt på sätena. Och